Hej, jag sitter här nu den här torsdag kvällen och har lite tråkigt som man kan ha då ibland. Man är ju ganska mycket själv och det blir lite tråkigt i längden. Livet är inte alltid att ha massa prylar. Det är inte säkert att man mår bättre bara för att man har en massa prylar. Och inspelningsutrustning och allt vad jag har, va? Nej, så det där, det ersätter inte kompisar. Okej. Nu ska vi titta på ett inslag igen. Så långt ögat kan nå. Inte en droppe regn på flera dagar. Hej, idag har vi tagit oss till Eriksberg. Som ni ser så har vi en väldigt fin sandstrand här. Där de spelar lite sån här volleyboll. Beachvolleyboll. Vi ska titta på en riktigt galen figur. Så får ni gärna kommentera denna filmen efteråt sen. Hi hi! Idag ska vi titta på någonting som alla tuffa grabbar behöver. Och det är en sån här verktygssats då, va? Med sån här... ganska så vassa då om man får akta sig så man inte, aj, man kan skada sig på de här, de är väldigt vassa då, va? Skruvmejsla, va? Och det finns många olika grovlekar då. Då är den här, den är den grövsta då. Det är för oss tuffa grabbar som gillar att ta tag i riktigt tunga grejer då, va? Aj! Förbann! Det var... Hej alla tittare, jag är en sån där kallad nöd, va? Som sitter vid datorn ganska mycket och jobbar och sådär, va? Så jag är ganska så pantad här uppe i skallen. De säger att jag har ingen IQ alls och jag känner det att det stämmer nog ganska bra det också. Så min IQ den är inte den bästa. Jag var hos läkaren häromdagen. De mätte den. Jag hade 5 IQ. Och en normal människa. Jag kanske har 100 genom 500. Men jag hade bara så lite. Så att läkaren sa det finns inget hopp. Du kanske kan leka med dockor. Och så. Det är ungefär så lågt som jag kan gå, va. Så att, det är tråkigt när det blir på detta viset. Så mitt liv det är inte så roligt om man tänker på andra som kanske har mycket mer IQ än vad jag har, va? Men jag kan ändå klara mig ganska bra. Jag kan titta på datan och jag kan hitta upp saker och jag kan spela gitarr ganska bra. Jag kan ju visa lite grann hur jag spelar och så. Jag har spelat i många år men jag sjunger inte så bra så jag undviker ganska här så jag får sjunga då, va? Så det hör ju hur det låter. Det är roligt när man kan... man kan koden ganska bra, så jag. Ja, nu har jag förflyttat mig igen och nu sitter jag i min lägenhet igen. Ja, den där gubben han var väl ganska pantad, va? Tycker ni själva? Och den där tuffa... han som var så tuff. Han var lite macho. Han var väldigt mycket macho. Ja, det är...
Det finns ju alla typer nu för tiden. Ja, och det ville jag bara visa med detta nu. Tjenare! Ja, i dagens stressade samhälle som vi lever i är det inte så lätt. Jag tycker att hade vi bara kunnat sätta oss ner och ta det lite lugnt istället för att flänga runt så här, va? Tänk om alla tänkte på det. Men det gäller ju inte bara de gående. Det gäller ju även bilisterna. Jag tycker inte bilisterna är bättre heller. De bara rusar över med sina bilar. Och ibland hinner man nästan inte över övergångsstället. Så jag tycker man ser väldigt mycket folk som de stressar och kör alldeles för fort, tycker jag, med sina bilar. Man kan ju i alla fall respektera de gående, det tycker jag ju. Ja, så med den här lilla filmen så ville jag bara informera alla om hur läget är, va? Och nu när det blir lite varmare ute och sådär och det går mot sommaren, kommer det bli ändå värre. För man vet ju hur det har varit de andra gångerna. Jag tycker också, det är säkert så här att vi som går, vi skyller väl på bilisterna. Och bilisterna skyller på de som går. Och cyklisterna naturligtvis, va. Vem säger felet egentligen? Jag skulle gärna vilja veta. Det är väl ingen som har något svar på detta, tror jag. Men det vore kul om alla bara tänkte lite på detta som jag säger nu och vill påpeka, va. Det är väl inte så svårt att bara sakta ner lite. Ta det lite lugnare i svängarna. Och inte bara rusa på, va. Det tycker jag verkligen, alltså. Så att tänk på det, alla gott folk. Så blir det ett bättre samhälle att leva i. För Göteborg brukar väl inte vara så annars. Men jag har varit med om det här med. Men jag tror att det är värre i Stockholm och i Örebro och sådana städer och lite andra städer. För det ska ju inte bli som det var i Danmark. Där har man ju inte över vägen innan trafikljusen slog om. Nej, så vill jag inte ha det. Det börjar bli dags att köpa en ny bil. Jag tycker min börjar bli lite rostig. Behöver nya fälgar och så här. Kostar för mycket. Jag säger, du får för 50 spänn. 50 spänn. Denna bron fanns inte när jag var barn heller. Den har de byggt mycket senare.